Nu ska jag nästan plita lite med läpparna. 53. När jag får i mig gluten i min mage, då så blir det jättejobbigt för mig. Och det blir ganska mycket explosion på toan. Och alltså, det här är så fake! Det är du igen som får mig att skratta. Det här är grej. Det här skrattar man typ åt. Så du tittar in i kameran och säger: hej, jag heter Märta och jag är pollenallergiker. Det känns ju som en terapimöte. Nej. Och sen så när du hoppar över. Och sen säger: hej, jag heter Bibi och jag har glutenintolerans. När hon har sagt det. Vi börjar så. Jag är inte ens glutenintolerant allihopa. Vi börjar så. Jag är inte pollen heller. Okej, ni med? Ja. Och varsågod. Ett ord. Hur ska jag göra då? Du vill också på det. Ha. Du ska också på det. Så har vi... Skoja bara. 58. Jag tror att vi är jättesnyggt för det. Ja. Hej. Hej. Jag heter Bibi. Och jag är glutenintolerant. Nej, det där... Jättebra, förutom att Märta sitter så här. 27. När jag får i mig gluten i min mage, då så blir det jättejobbigt för mig. Och det blir ganska mycket explosion på toan. Och alltså, det här är så fake! Åh, jag har inte ens glutenintolerans! Jag kommer gråta alltså.